Nu så är jag tillbaka igen och Åsa sitter här jämte och hon vill gärna sjunga en sång. Nu kan du börja. Adventstid kom till mitt ensamma hus. Jag sätter i staket ett sparat ljus. Något skall ske bortom frostig advent. Jag väntar en gåva som Herren sänt. Den gåvan är av ett helt annat slag. En gåva vi ger till varann var dag. Öppna din tillstängda dörr till ditt hus. Så lyser i mörkret ett litet ljus.